Välkomna till Backmans garage. Det är jag som är Backman och det här är mitt garage. Fiffigt namn, eller hur? Det här är första videon. Som ni ser här så är garaget inte i något vidare bra tillstånd just nu. Men det har att göra med att jag ska måla om väggarna. Eller jag har målat om väggarna. Men de ska målas om en gång till i rätt färg. Sen ska vi måla golvet, vi ska måla taket och kanske sätta in lite roligare lampor här inne. Jag får färgen på söndag denna veckan. Så någon gång under nästa vecka släpper jag förmodligen en film om när jag målar och lite sånt. Jag säger förmodligen för att jag är småbarnspappa liksom. Det är vad som helst kan hända. Sen har vi en T5 på kärran här ute. Och så står det en S90 nere vid huset. Vi ser vad vi kan hitta på med de två grejerna. Så ni får sitta lugnt i båten så syns vi snart i en annat klipp här. Ha det gött så länge.